Nu är ni duktiga. Bra. Ja. Kom då. Ja, bra. Duktiga ni. Bra. Duktiga. Åh, vad är duktiga. Bra. Duktiga. Resten har kulor. Kom. Ja, ni är duktiga. Kom då. Bra. Duktig. Bra. Är ni duktiga? Kom då. Tar du hit en taska? Det är bra taska. Kom Alpin. Hej, duktig. Hej. Hej. Åh. Åh, ni var duktiga. Jätteduktiga allihopa. Åh. Oh. Så duktiga ni är. Hej.